Hej allesammans och välkommen till en jätte efterlängtad emptis. Jag är så glad att komma med en emptis. Jag har lite grann framför mig. Jag har också en stor påse här med grejer som jag alltid har tagit slut på. Det här brukar jag göra egentligen typ varje månad, men eftersom det har varit kalendrar och så har jag givetvis inte gjort det på ett tag. Så idag tänkte jag att vi skulle prata om alla de sakerna som jag har lyckats ta slut på. Allt från handtvål till kroppsgrejer, smink etc. Så jag hoppas att ni är taggade på att se den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni vill se mer content ifrån mig. Jag lägger upp skönhetsrelaterad content hela veckorna, varje vecka, året ut. Det första som jag har gjort den här månaden är att färga håret, eller den här månaden, men den här omgången. Och jag använder alltid den här. Det här är Schwarzkopf Natural och Easy. Och det är den här gröna och den är i 590. Det är den absolut bästa tycker jag. Den täcker all färg liksom, eller allting som den behöver täcka. Den är också inte speciellt slitig tycker jag. Och jag tycker att den sitter jättefint. Den är inte heller blåsvart utan den är brunsvart, vilket jag tycker är bäst på mig. Så den har jag använt. Jag har också gått igenom två stycken Elvo-produkter. Elvo är ett svenskt hårvårdsmärke som jag älskar. Jag har bland annat gått igenom deras dry shampoo. Det är inte ett absolut favorit torrschampo, men jag tycker om det. Lämnar inte en typ av cast på mitt svarta hår. Suger upp bra, men man behöver ganska mycket. Och det är inte dyrt, men det är inte heller jättebilligt. Så jag tycker att jag går igenom de här lite för snabbt. Men ett väldigt, väldigt bra torrschampo. Bara inte en absolut favorit. Det här däremot är en favorit. Det här är Elvos Hairspray Stronghold. Och det här är ett av de bästa hårsprayna som jag någonsin har använt, ärligt talat. Sjukt bra hårspray. Jag har också den som är mjuk hold, om man säger. Den är inte slut. Och den är också så galet bra. Jättedryg, behöver väldigt lite, väldigt trevlig förpackning. Ja. Jag har bara bra saker att säga till om dem. Så de här är skitbra. Jag har testat mycket ifrån Elvo. Nu ska vi se här vad vi kan ha mer. Jag ställer den här framför mig tror jag istället. Sedan har vi Bioderma's micellärvatten. Och det här är alltså den som är för mer känslig hud. Och micellärvatten är ingenting som finns i min hudvårdsrutin hela tiden. Men jag gillar att ha lite hemma. En sån här flaska tar väldigt lång tid för mig att gå igenom. Men jag använder dem, du vet, när jag ska rensa upp lite under ögonskuggan eller eyelinern. Om det har ramlat ner lite, om jag tar bort swatches på händerna. Eller om jag reser någonting och vet att det kommer vara svårt med vatten. Eller man delar rum med många och så. Så kan jag ta bort sminket med det här och sen bara ha en vanlig ansiktstvätt med mig. Så att jag slipper ha två vatten som jag behöver vatten till liksom. Absolut magiskt. Det här är bästa micellärvattnet. Eller i alla fall en av de bästa micellärvatten på marknaden. Jag har gått igenom lite handtvål som ni säkert förstår. Här är två stycken som ligger på toppen. Det är Tea Tree Handwash ifrån The Body Shop. En av mina absoluta favorittvåler. Fredrik älskar den här också. Kommer alltid köpa om och om igen. Just nu har vi en från Body Shop igång. Men det är Shea-varianten som också är fantastisk. Så himla bra. Den här är också antibakteriell, vilket känns extra bra i såna här virustider. Vi har också tagit slut på en, det här är egentligen en shower gel, men vi har använt den som handtvål och den här luktar helt fantastisk. Den är från Sankt Jörgen Park, som är ett spa här i Göteborg. Och det här är deras havtorn och svartpeppar. Magisk doft. Och nästa gång vi åker dit så kommer vi definitivt köpa flera. Man kanske kan beställa dem också, det är möjligt. Men vi kommer säkerligen åka dit någon gång fler gånger. Då får det bli en ny sån fantastisk. Vi har haft den i duschen lite grann och så. Men framförallt har vi använt den som handtvål. Jag känner att det är lite kvar här i. Kanske jag ska ställa in några sekunder till nu när det liksom har runnit ner i botten. Jag har tagit slut på en hårolja. Och det här är Vellas Lux Oil. Min favoritolja. Numera så använder jag ju Olaplex olja som är jättemycket mer dryg. Och jättetrevlig. Som ni ser har jag bara använt så här mycket. Och då har jag använt den här i typ 3 månader, 4 månader kanske. Och den är så himla dryg, man behöver bara 1 eller 2 droppar. Nu fick jag lite olja på mig, jag lägger i håret. Men den här är skitbra. Jag har faktiskt fått några sådana här i adventskalendrarna i år som jag har sparat. Och kommer ha, så jag har redan en nya sådana här liksom. Fenomenal. En av mina absoluta favoritprodukter ifrån Lush har tagit slut. Och det här är Snow Fairy kroppsbalsam ifrån Lush. Och det här är alltså en produkt som man har i duschen som ska tvättas av. Om ni har doftat på Snow Fairy någon gång, så vet ni hur gott det luktar. Absolut fenomenal produkt, gör huden jättemjuk och jätteåterfuktad. Och doftar helt fantastiskt. Den har kakao, mango och avokadosmör bland annat. Och doftar som en, jag vet inte,
en Snow Fairy. Sött, super super sött. I love it, jag har jättemycket i Snow Fairy doften. Jag har en till sak från Elvo och det är ett till utav torrschamporna. Som sagt, jag tycker om de här. De är skitbra, så jag har till och med gått igenom två. Så jag har köpt om dem. Jag har gjort slut på en liten setting spray och det här är NYX Professional Makeup. Deras Dewy Finish Setting Spray. Det här är en av mina favorit budget setting spray. Jag har också sett att de äntligen har kommit ut på de här i större förpackning. Den här är bara 60 ml. Jag tror att den är dubbelt så stor om inte jag missminner mig. Den kommer jag definitivt att köpa. Det här är en av de bästa som sagt för en lite billigare prislapp. Sjukt bra. I really love it. Vi har lite masker och sånt här såklart. Vi ska se här vad vi har. Ta några i taget. Jag har börjat testa de här. Det kommer komma, jag kommer prata om det mer i nästa Beauty Act video för det kommer en till sån. Det här är Beauty Acts Ultra Plumping Eye Patches. Jag har gått igenom några såna här men visar bara upp en då. Skithärliga faktiskt. De säljs i 10 pack. Super super bra verkligen. Sedan har jag också gått igenom minst en sån här. Jag tror att det kanske ligger några fler såna här. Det här är från Skintology Stockholm, deras Thirst Quench. Och det här måste vara min absoluta favorit återfuktande mask tror jag. Om man vill ha ren fukt, man känner sig torr och stram och tråkig och glåmig i huden. Magnifik. Jättekul också att det är ett svenskt märke. Jag älskar Skintology, jag tycker de gör jättemycket bra. Och den här är skitbra, så vill man ha riktigt bra askunge mask när man behöver lite extra så är det här ett bra alternativ. Den här fick jag också ifrån Look Fantastic till Halloween tror jag. Och det här var Tony Moly's I'm Real Pumpkin Mask Sheep Mask. Jättetrevlig. Ja, jag kände mig plumpad och återfuktad. Jättetrevlig mask. Would buy again liksom. Jag har också gått igenom två stycken torrschampon till. Ni vet att jag älskar torrschampo. Och det här är Budgies The Power Volume Dry Shampoo. Det här är ju ett av mina absoluta favorittorrschampon av all time. Jättetrevligt, man får mycket textur och mycket volym. Vilket jag har älskat extra mycket sedan jag klippte av mig håret. För att mitt hår blir ganska, jag blir ganska platt i huvudet ganska fort. Och jag pillar mycket håret, jag, med den här videon liksom, hur mycket inte jag har suttit så här. Så jag blir flottig i håret väldigt väldigt snabbt, även i längderna. Så jag älskar att fräscha upp i de här. Man får ett litet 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 white cast, men det går bort bara man skrubbar in det liksom ordentligt. 100% kommer köpa igen. Jag hade tänkt att beställa lite nu när det har varit Black Friday och Cyber och så, för de har ju haft 25% på hårvård och budget inigo där, men det blev inte så. Jag glömde det och sen kom jag på det och då glömde jag det igen och så valde jag andra saker. Jag har gått igenom lite wipes och det använder jag som micellärvattnet, mest typ på händer för att rensa upp och så. Jag har ett Gundry-paket för en tia, de brukar jag köpa på Ullared, funkar alldeles utmärkt, främst till händerna. Men jag har verkligen tyckt om de här faktiskt, det här är Bare Minerals with Chamomile extrakt. Och de här har jag tidigare haft i mitt kit, jag hade några såna här paket i oöppnade i mitt makeupartist kit. Och jag plockade ut dem därifrån för att jag frilansar inte direkt så mycket nu och planerar inte att göra det förrän corona har blåst över ordentligt. Så jag plockade ut dem själv och jag tycker jättemycket om de här faktiskt. De är blöta och de gör det de ska. Från Lush har jag också en cup of coffee ansikts- och kroppsmask. Och jag har älskat den här, ni vet att jag pratar om den här många gånger per år. Jag tycker det är en jättetrevlig mask, jag älskar att använda den. Framförallt här har jag använt den väldigt mycket för att jag tycker att jag verkligen behöver exfoliera mitt dekolletage liksom. Jag har älskat den här, den luktar också som en dröm. Åh, älskar den här, kommer definitivt, nästa gång jag åker på Lush eller beställer från Lush eller whatever, så kommer jag definitivt att köpa en ny sån här. Ta en liten breather för att jag snackar ju så förbenat. Absolut fenomenal mask. Lush, en av Lush bästa grejer. Jag har en till handtvål, det var samma sak där med tea tree handtvålen. Som sagt, det är ju en av mina favoriter så det, jag tror kanske till och med att jag har en till här i. Jag har en deodorant som jag tycker väldigt bra om. Om ni har följt mina empties och andra grejer så vet ni också att jag tjatar om mina armhålor väldigt mycket. Jag har väldigt ont i armhålorna, jag har svårt att... Alltså jag får ont där, jag kan inte använda deodorant under en lång period oavsett hur snäll den är. Jag får byta mellan olika, jag får röda prickar, jag får ont i de här typ köttlarna, liksom svettkörtlarna, typ jättelätt, det blir svullen. You name it, den här har funkat jättebra. Hela deodoranten verkligen, det här är Invisible Dry då ifrån Dove. Super super trevlig deo och det är som en stick då liksom, det är inte en flytande eller vad man ska säga. Så den här nu då, jag kommer säkerligen att köpa om den. Men just nu använder jag den här, håller på att testa ut. Den här är ifrån La Provence, jag vet inte hur man säger det, Provençale.
Den här är jättetrevlig, lite speciell förpackning, men jättesöt. Den läcker lite dock, så jag kan nog inte ha den här med mig. Men den här har funkat också jättebra sen Doven tog slut. En av mina favoritcleansers, jag har redan beställt en ny. Den har redan kommit hem faktiskt, jag har inte börjat använda den än. Men jag har köpt en ny, för den här tog slut igår. Och jag hade köpt den i förtid. Det här är Tash Sisterhood. Det är deras Prep BHA Cleanser. Och den har bland annat salicylic acid, hyaluronic acid och aloe vera. Och jag kan med handen på hjärtat säga att jag aldrig testat en cleanser som är på det här sättet. Den är i gelé, som en klassisk tvål, men den löddrar inte, alltså inte alls, inte ens nästan. Och den gör ansiktet så mjukt och ändå så rent. Man får verkligen den här rena känslan utan att torka ut huden. Om man har problem att hitta en bra cleanser som gör just de här grejerna, ni måste testa den här, den är så vansinnigt bra. Ja, det här är en av, antagligen en av mina favoritcleansers of all time. Och det säger en del, för jag älskar ju att testa rengöringar. Jag kan använda den, den tar bort smink om jag använder den två gånger, precis som jag alltid gör. Men jag föredrar att använda en oljebaserad cleanser precis innan den här. Men den är helt fenomenal. Fantastisk, älskar. Alltså, vi snackar älskar. Så himla bra, så himla bra. Jag har gått igenom ett litet torrschampo till. Det här är från Leans Dry Shampoo. Jag har fått den här i box, tror jag. Did not like it, inte alls faktiskt. Nu är det fullt framför mig. Jag får ställa ner den här lilla, den här, vi har så mycket kvar. Det här är Mask Bars. Skulle det vara en video från mig om jag inte tappade något. Det här är från Mask Bar och det är deras Rosé Gold Foil Peel Off Mask. I did not like it. Den gör inte skit. Inte ett skit gör den. Mer såna här små servetter. Det här är också en favoritprodukt för mig. Det här är micellar pads ifrån Depend. De här använder jag också jättemycket för samma anledning som servetten och micellarvatten. Men oftare när jag gör någonting, jag åker hemifrån etc, för de är så smidiga. För det är alltså små pads som är försokade i den här, så att man inte behöver ha två produkter och sånt. Så himla smidigt när man åker iväg. De här tror jag tog slut när jag var i Kiruna med Sandy Riley och DC Beauty. Sjukt bra! Kostar inte heller mycket. Everyday Eye-serien från Depend finns ju på typ Maxi och Citygross och sånt. Så bra. En handtvål. Det här är Cotton Flower ifrån Sephora Collection. Luktar fantastiskt, men det är osmidig form på den. Den satt liksom inget bra på vårat handfat. Men den luktar väldigt gott. Cotton Flower Extract. Trevlig. Kommer nog inte köpa igen för att inte formen passade så bra på vårat. De står stabilare när de är lite bredare i botten liksom, så att de står bra. Oj. Sedan har jag tagit slut på en Mask Plus Firming och Nutrition Sheet Mask. Helt okej. Ingenting superspeciellt, men den var trevlig. Fredrik har också använt en sån här, exakt den här. Men jag kommer inte ihåg vad han tyckte, men jag tror att han tyckte den var bra. Den har vitamin C och E och den passar perfekt om man är torr eller gammal. Ett par Nova fransar, mina favoritfransar, eller en av mina absoluta favoritfransar of all time, är ju från Depend och stylen Nova. De är flared så att de är tjockare i ytterkant, typ likt de jag har på mig idag. Och de är väldigt fluffiga och härliga, absolut fantastiska. Jag har alltid backups på de här hemma. Det har jag nu också. Jag har den här framför mig liksom. De här använder jag as we speak liksom. Så jädrans bra. Jag har lite masker och jag jobbade hårt för de här kan jag säga, för att jag skulle kunna ha med dem. Och jag har lyckats bra. Jag tror att den femte finns här i någonstans också. Det här är ett maskkit ifrån Peter Thomas Roth, som jag testade förra året, eller köpte förra året. Och det här är alltså 24 karat gold mask. Det är cucumber gel mask, enzymmasken och blue marine mask. Jag får med att det är en till. Jag måste nästan ha den framför mig. Nej, det kanske bara är de här fyra som jag tagit slut på det. Jag kanske inte har lyckats med den femte än. Allihopa trevliga masker som gör det de ska. Jag tycker att de här återfuktande maskerna, eller typ så här, de är inte riktigt återfuktande. Den ena är en detoxmask som också ska återfukta huden, och den andra är intense hydrating mask. Jag tycker de är sämre än de här. Jag märker mer skillnad när jag använder de här. Och när det kommer till masker så vill jag ha ett omedelbart resultat, annars så använder jag heller bara min hudvårdsrutin. Så trevliga masker, skulle definitivt kunna tänka mig att köpa igen, men det är inte mina absoluta favoriter. Hänger ni med? Dock brukar de här kitten vara, finnas till ett galet bra pris då, så här vid jul och erbjudande och sådär.
Så jättetrevligt, definitivt värt det. Det är bara inte absoluta favoriter. Apropå favoriter, det här måste vara en av de bästa grejerna jag någonsin har testat också. Det här är ett cleansing balm ifrån Banilla & Co. Det är ett koreanskt märke jag brukar köpa från YesStyle, men jag tror också att det finns på Lyko kanske, eller Eleven, Nordic Feel, några av de som har lite mer koreanska märken. Och det här är alltså Clean It Zero, och den här är mer av en, vad ska man säga, luktar ingenting typ, mer av en sorbet än ett riktigt fet cleansing balm. Så den är väldigt lätt men löser upp all typ av smink, all typ av solskydd, liquid lipstick, vattenfast, allting. Tvätta bort superenkelt, smälter bort med vatten bara. Jag brukar använda en liten varm handduk med vatten på. Utmärkt. Jag har redan köpt den här i XXL-sizen som är 3 gånger så stor som den här. Och I am in love. I will definitely buy again and again and again. Och apropå again and again and again, så kommer jag definitivt att köpa den här om och om igen. Jag har den i nya duschen. Det här är The Body Shops Shea Butter Hair Mask. En utav marknadens, tycker jag, bästa hårmasker av all time. Doftar som ett jäkla gud. Den är, jag jobbar ju i en Body Shop butik och den här har varit restad sedan, hur länge kan den ha varit restad? Kanske sedan i augusti. Och jag är så ledsen över det, för jag kan inte sälja den här nu då. Jag hoppas att den kommer tillbaka snart, för jag saknar den så mycket. Jag har gärna i duschen, men den här är så himla bra. Så jävla bra. Så om ni är inne i en Body Shop butik den här finns, buy it and buy it fast. Åh, jag har så mycket grejer kvar här i. Jag har gjort slut på lite, varför är bara den ena här i? Den andra är väl på vift någonstans. Men det här är balsamet ifrån Elvo, hårmasken. Jag har också tagit slut på schampot. Jag vet inte vart det är någonstans, men det har kanske ramlat ur här nu, vet. Eftersom den här Empties korgen har varit så himla full, så har den väl ramlat ut och blivit återvunnen kanske. Men schampo, balsam och hårmask. Och det här är volumizing ifrån Elvo. Holy shit. De här är så bra. Jag har redan köpt nytt schampo och balsam från dem. Ja, doftar så gott. Alltså mitt hår har mått så bra av de här. Just nu gör jag en full recension på Olaplex. Det vet ni, jag har tjatat om det länge. Den kommer snart på kanalen. Och mitt hår älskar Olaplex-grejerna. Men jag älskar de här. Alltså de här är så bra. Så vill ni testa någonting nytt, det är svenskt, det är veganskt, det är rubbet. Kika på de här. De här är så himla bra. I can really recommend them. Och det märker ni, jag har ju köpt nytt, liksom massa nytt ifrån dem efter att jag använt upp de här. Och det är bara goals. Tagit slut på en av mina absoluta favoritkrämer of all time. Det här är Estée Lauder's Revitalizing Supreme Plus. Och den här fick jag, jag vet inte om jag har hunnit visa i den eller om det här är nummer 2. Jag kommer inte ihåg nu, eller om jag har lite kvar i den kanske. Jag blir lite, jag vet inte hur länge sedan det var ni fick Empties. Men den, en av de här fick jag i Estée Lauder och Look Fantastics Limited Edition box. Samma sak med rengöringen i den som heter Advanced Night Micro Cleansing Foam. Och holy shit, jag har köpt om de här, jag har snart använt upp liksom en omgång till sedan dess liksom, och de är så jävla bra. Estée Lauder är inte billigt och hudvården är älskad eller hatad, men jag älskar de här. Revitalizing Supreme Plusen är ju egentligen verkligen en anti-aging kräm, men det passar så bra ihop med min torra hud. Och den här klänsen är så trevlig, så trevlig. Jag ska hålla utkik, jag kikade efter den nu när det var Black Friday och Cyber Monday och det, men jag har inte hittat den till ett bra pris eller liksom ett mycket bättre pris att jag köper en dir. Men jag har båda de här igång och älskar dem. Lyligt bra rengöring. Återigen, löddrar inte så mycket utan lämnar huden mjuk och återfuktad, men ändå så ren. Jag har tagit slut på en till cleanser, och det här är Yves Lom's cleanser. Och det är, för er som inte vet om det, så är det en ett balm cleanser, precis som den där Vanilla Co som jag pratade om. Men den här är riktigt flottig. Alltså vi snackar nästan svår att få bort. Man måste nästan använda den typen av handduk. Det ingår också när man köper de här. Vansinnigt bra, också vansinnigt dyr. Jag tycker att den är värd varenda krona, men det kanske inte är det man börjar med. Super trevlig rengöring i alla fall. Vi ska se här. Sedan har jag gjort slut på en av mina dyraste produkter som jag någonsin har använt. Och det här är från märket Sisley, och det är deras Velvet Sleeping Mask med Saffron Flowers. Och den här fick jag förra året när jag var med i, ganska precis ett år sedan, när jag var med i Daisy Beauty Awards jurygrupp för bästa ansiktsmask. Och det här var den som fick
näst högst betyg av mig. Jag kommer inte ihåg om jag gav den första platsen eller andra platsen. Och jag har sparat den här. Oh my god, det är lite, den här kommer jag klippa upp. Men jag ville visa den innan. För sen kommer inte jag, vill inte jag lägga den i den här, utan jag vill lägga den i min stora back. Så jag ska ta med den till badrummet och klippa upp den här. Så kommer det nog finnas tre kvällar till. Men alltså shit, fy fan vad bra. Är den värd den dyra prislappen? Det vet jag inte. Om man vill lyxa till och ha en riktigt lyxig max mask, då är det definitivt den här. Men jävla vad bra den är. Men jävla så dyr den är. Alltså vi snackar 1500 spänn om ens det. Om ens det räcker. Liten eye mask ifrån Makeup Mecca, jättetrevliga. Det här är Holy Guacamole, jättetrevlig, ingenting jättespeciellt. Jag har också gjort slut på en rengöring ifrån Palina. Och det här är Charcoal Detox Cleanser ifrån Palina. Och det här är en väldigt hård cleanser. Den här har jag haft framförallt runt mina orenheter på näsa och haka. Typ mer som en spottgrej. Supertrevlig men väldigt hård. Om du tycker att du har mycket orenheter och vill jobba med det, så är den här jättetrevlig. Man behöver väldigt lite, den är väldigt väldigt dryg. Trevlig produkt också. Alltså alla produkter som jag tar slut på är ju i stort sett godkända hos mig, eftersom annars hade jag inte tagit slut på dem. Min favorit primer of all time, det ligger lite kvar, men jag får inte upp dem i pumpen och jag orkar inte bryta upp det. Det här är Smashbox Photo Finish Primerizer. Jag har redan köpt den nya, pratar om den här jätte ofta. En av marknadens bästa primers, punkt. Och är marknadens bästa återfuktande primers, primer. Och jag kan inte tala om den här gott nog. Den återfuktar, den är en dröm, den är inte tjock, den är gelbaserad. Magisk. Och jag vet inte hur många såna här jag har gått igenom. 5 kanske? Räcker det ens? Jag vet inte, men det här är helt magiskt. Älskar, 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 älskar. Recommend, recommend. Jag har gått igenom en liten kamomillsmör. Den hade jag med mig när vi var i Kiruna också. Kamomillsmöret ifrån Body Shop är mitt favorit cleansing balm då. Det har vi också pratat om, att jag älskar att testa cleansers. Men jag kommer alltid tillbaka till kamomillsmöret. Det här är bara en babygrej. Den här kommer jag att lägga vid sidan om och inte direkt i min stora låda. Och om ni undrar vad den stora lådan är för er som är nya här, så är det då... jag sparar allt sånt här skönhetsgrepp på ett helt år, och sen visar jag er i slutet av året eller början av nästa år. Och den här brukar jag fylla på, eller den här tanken är att jag ska fylla på den här när jag åker någonstans och så. Nu åker jag väl inte så mycket i och med corona, men ni förstår. Jag har gått igenom lite såna här, nu ska vi se här. Här ligger en pensel, den ska inte vara där. Den stoppar vi bland penslarna. Lite sån här ögonbrynsknivar. Jag byter ut dem relativt ofta. Jag gillar den varianten som är ifrån Depend. Det är min favorit. Och jag byter ut dem relativt ofta. För att jag rakar numera mina bryn mest. Och inte plockar dem så himla mycket. Och de är bäst tycker jag. Jag har testat massa varianter. Men Depends är allra allra bäst. Nu ska vi se här. Jag har lite allt möjligt här i botten, lite så här småplock liksom. Jag har ett franslim, det här är Duos franslim. Jag har redan en ny igång som snart behöver, oj då, som snart behöver bytas ut igen. Här är den nya. Det är det franslimmet som jag gillar att använda både på mig själv och i mitt makeupartist kit. Och som ni ser så ser det ut som att det är ganska mycket kvar den här. Det är det inte. Det är bara det att den torkar upp efter ett tag, och då menar jag långt tag, så att då tycker jag om att byta ut dem istället. Men det är marknadens bästa lim enligt mig. Jag har tagit ut på en olja ifrån, jag vet inte vad märket heter, UN Oil kanske. Den hade jag fått i någon typ av box någon gång, jättetrevlig antioxidantkomplex då med bland annat Marusha Oil och Acai. Jättetrevlig, skulle nog inte köpa om för den var ganska dyr. Vi pratade penna igen, ögonbrunspennan som är Slim Triangular är min absoluta favoritpenna också. Jag har många som jag gillar, men det här är marknadens bästa. Och sånt här går jag inte igenom om det inte är mina absoluta favoriter. Och det är viktigt att det är Depends just everyday eye-pennorna som är såhär, oh, jag vill inte slå mig själv, gör mig själv blind. Nej men alltså ja, det är viktigt att det är de här, de vita är trevliga från Depend, men det här är de bästa, det är stor skillnad. Jag har också tagit slut på en Rose Hip Seed Oil, också okej, det är en olja från Good Molecules. Jag har tagit slut på vitamin C-droppar ifrån Rodial. Min hud gillade inte den här överhuvudtaget, jag vet inte varför jag gjorde slut på den, men det gjorde jag. Jag gillade faktiskt inte den alls. Jag tror att jag ville ge den en chans bara, och den var inte jättestor så jag använde upp den liksom. Nu ska vi se här, det är lite små grejer. Det har åkt ner lite allt möjligt i den här som inte ska ligga här, för den ligger under bordet liksom. De sista grejerna är en liten mascara från Elizabeth Arden. Den här är jag ganska säker på att jag fick i...
Josefins smink och min collab. Tyvärr har jag inte tyckt om den så den fick gå. Den är för stor för mitt öga liksom. Och lite för spiky. Nej, jag gillade inte den. Jag har gått igenom lite små masker här. Det är 3 stycken olika som alla bara var okej. Elemis Herbal Lavender Repair. Lumless Purifying Peat Mask och Australian Pink Clay ifrån Sand and Sky. Alla var okej, ingenting speciellt. Och sen har jag gått igenom en sån här liten prov på Fix Plus som är min favorit. Which I love. Och nu har jag den här storleken och huvudsmidig storlek. Ja, så det är det. Boom, I'm out. Det var mina empties för den här gången. Jag hoppas att ni har tyckt om det. Glöm inte bort att prenumerera. Berätta jättegärna ner i kommentarsfältet vad dina empties är på senaste. Vad är det bästa som du har gått igenom på senaste? Rekommendera här nedanför. Så syns vi igen i min nästa video.